Kvällens sista paus på Christmas Poker Weeks main event och Jesper Persson, det var en svängig dag för dig. Ja, det har väl börjat väl jättebra. Slog upp mig till 50 någonting ganska snabbt, kanske andra nivån. Sen har jag väl förlorat exakt varje hand sen dess. Nu har jag 12-20 big blinds. Du är ju en av dem i det här fältet som vet hur det känns att vinna den här turneringen. Du vann ju för några år sedan, 4 ganska exakt tror jag. Ja. Är det något speciellt att komma och spela live så här i mellandagarna efter juluppehåll och allt sånt där? Jag tycker det är jävligt roligt bara att komma hit och spela. Det är många som brukar komma hit, nu var det väl inte jättemånga som jag känner som kom hit idag. Men jag tycker det är svinkul att ta en liten break från att spela online och träffa lite polare som man inte ser så ofta. Och sen är det en jävligt rolig turnering, bra struktur och trevligt folk och jag gillar det. Hur sent bestämde du dig för att spela main? Det var nog ganska tidigt. Jag har alltid, de sista 3 åren så har jag varit borta. Och det här året skulle jag, var jag inte borta, så jag bestämde mig för säkert 2 månader sedan att jag skulle spela. Så om inget annat kom upp så hade jag spelat 100%. Du fick ju ett ganska tufft bord när du satt nere på 2:an med ganska mycket välkända ansikten. Hur var, man säger, dynamiken där? Så det var ju väldigt vevigt. Jag tyckte det var svinroligt att spela där, men man känner mycket folk och så som spelar där och det smällde rätt bra. Så jag tyckte det var skitkul, men sen var det inte det mest profitabla bordet att sitta på kanske, men det var extremt roligt i alla fall. Nu har ju du en relativt liten stack, du har 12 000 framför dig. Hur van är du att spela olika stackdjups i turneringssammanhang? Extremt ovan skulle jag vilja säga. Jag spelar nästan inga turneringar alls, jag spelar väl bara live-turneringar. Kanske spelar väl en söndag varannan månad och lovar att jag aldrig ska göra det igen för att jag är för dålig på det. Men jag har väl lite koll, men fått höra lite från kompisar som spelar turneringar och så, men jag skulle väl inte säga att jag är bra på det. Relativt dåligt till och med. Okej, tack så mycket. Lycka till nu. Ja, tack.